Jag står utanför Tekniska museet för ännu ett avsnitt av Nils prylar. Så jag var ju Nils. Det är vi som är i Stockholm med klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Inne ska vi ses. Vi ska ses inne. Oj då, då går vi. Här har vi bröderna Ljungströms cykel. Det är alltså Sveacykeln heter den, 1890-talet, en svensk uppfinning är det, som faktiskt lever vidare. Den finns i Sydostasien som en sån här rickshaw-cykel nu. Men, och det roliga är att man trampar alltså framåt, inte runt, utan man trampar ner här. Titta när jag trycker ner den där. Har den fastnat där? Så åker cykeln runt där och sen trampar man ner den igen och sen trampar man ner den andra igen, och på det sättet så kan man alltså genom att stöta pedalerna neråt så glider man framåt. Och titta här, det går att växla här genom att flytta ner den här i det här läget, så kan man alltså få större utväxling. Och de här kunde man sköta, växlingen kunde man sköta genom att trycka på de knapparna som finns på styret här uppe. Oj. Så att det här är, Alfred Nobel gillade, de här var ju liksom, jag tror Ljungströms bröderna var 16-17 år när de konstruerade den här cykeln, och Nobel var en av dem som stödde dem i den här iven att utveckla Sveacykeln då. Så att det här är ju kul svensk uppfinning, det är träfälgar och sådana saker, och de gamla däcken är slitna, och så skulle man ha lampa på cykeln, och för att den inte skulle liksom slockna så var den fjäderupphängd här. Och här är det ju en gaslampa med karbidladdning tror jag. Annars var det elektriska batterier och elektriska lampor som var bra. Och det var ju det som gjorde att cykelhandlarna blev radiohandlare. De hade batterier och lampor. Det behövde man ju, både batterier och lampor i gamla radioapparater. Så det här är med på utställningen. 100 innovationer, och då är cykeln en av de här favorituppfinningarna. Hur välsåld var den här cykeln? Ja, eftersom man gjorde sig av med alltihopa där, så det finns, det dyker upp exemplar av den här då och då, men jag tror att den var dyr. Jag tror den var dyr alltså att köpa. Och det fanns ja, andra alternativ till det här. Men det är ju den klassiska Stanley-konstruktionen, alltså inte en stort hjul fram och lite hjul bak, som annars också var lika väldigt populärt samtidigt med de här. Båda typerna fanns samtidigt. Parallellt alltså, det kan man inte tro. Nej, man tror inte det, men så var det i cykelklubbarna då. Så att två berömda andra bröder som var cykeltillverkare och sålde europeiska cyklar i Amerika, i Daytona, var The Wright Brothers. Det var cyklar som var deras grej, och sen blev flygplan också någonting som de hoppade på. Det är kul att se hur det hänger ihop. Allt verkar verkligen hänga ihop. Tack så mycket, Nils. Tack själv.